den här videon så tänkte jag testa lite beauty hacks. Och jag har typ inte hittat något kul och bra beauty hacks. Så jag har bara liksom googlat runt, tagit lite smått gott och ja, vi får se hur det här slutar. Och det första hacket är att för att man ska få ut maximalt av sin mascara och att den ska... Ja, den ska se bättre ut, så ska man lägga den i BH:n så att den blir varm på något vänster. Så ja, kanske ska ta då en av de mascarorna som inte är så jättebra. Sexy Pulp. Den är väldigt kall, inte den bästa så. Alltså det här är jättesjukt, men det är ett hack. Så, ska se sen i slutet av videon om den har blivit bättre. Eller ja, om den går att använda. Jag har dock mascara på mig, jag vet inte om jag sa det, men jag hoppas det funkar ändå. Så nästa hack är över naglarna. Att när man har nagellack så ser man då att nagelband... Eller gud, nu har jag ramlat. När man säger nagellacket liksom typ krymper eller så. Det, man ser mer av det, ens nagel och inte nagellack om man säger så. Och då ska man ta ett glittrigt nagellack och lägga runt där. Så vi tar då det enda glittriga jag har från Zits. Gammalt. Väldigt klumpigt. Men prova att lägga det då längst ner på naglarna. Ser om det blir... Alltså ni ser liksom hur den här är. Men sagt, det är det bästa jag har. Så vi provar att lägga det där. Jag har faktiskt ett beauty hack till er också som ni kan prova. Liksom som jag kommer på. Eller jag vet inte om det är allmänt känt. Kanske. Det är i alla fall att man... Jag tänker inte visa det utan jag tänker på att berätta det. Det kan jag göra på en gång. Det är i alla fall att man lägger på sin contour, liksom bronser innan puder. Så att man tar pudret efteråt, för då får man mycket mer naturlig och fräsch look. Tycker jag. Jag tycker det ser mer naturligt och fräscht. Det är så jag har gjort nu och liksom, jag tycker det ser så mycket bättre ut. Alltså det här nagellacket är inte så jättebra, det är väldigt klumpigt. Alltså på riktigt. Det funkar liksom att applicera det med fingret. Så krämigt och klumpigt är det. Men alltså vi får se om det liksom funkar som ett... Om det funkar får det se bättre ut. Det här nagellacket är väldigt gammalt. Och så har man ett nytt fräscht glittrigt nagellack så kanske det ser bättre ut än om man har ett gammalt som knappt fungerade när man köpte det. Det var liksom typ så här hemskt också. Okej, liksom det, just nu ser det hemskt ut. Jag ska prova. Som sagt, den här gillar inte jag så mycket, men det kan den funkar ibland. Så under tiden nagellacket är blött fungerar den här pennan, men under tiden nagellacket är torrt fungerar den inte alls. Så att nu är det blött, så nu provar vi då att skrapa bort lite och ser om det ser bra ut eller om det ser hemskt ut. Ja, så här var det för mig. Och alltså jag vet inte, det ser inte så dåligt ut, men det ser inte jättebra ut. Så alltså, jag rekommenderar er nog ändå att testa och kanske ta i typ några pärlor eller något liksom istället. Tror jag skulle se bättre ut. Men ja, kanske ska bra nagellack också. Sen nästa beauty hack är hur man ska få en snygg sotning. Och då ska man göra som en hashtag, nu har jag förändrat. Men man ska göra först som ett liksom hashtag med ögonskugg och sen ska man blanda ut det. Så vi ska prova det. Jag brukar ju ha, jag har ju som en liten sotning. Jag ska zooma in er mot mitt öga. Så ni ser att jag har som en liten sotning men inte så jättemycket. Så jag tar då Absolute New York. Så tror jag tar lite av änden på borsten och lägger som en hashtag. Ska jag försöka men lägger som en hashtag. Gud, det här går in bra. Lägger som en hashtag så där och sen så ska man blända ut med borsten så här.
Okej, så provar med fingret också. And it looks like shit. När man spricker, det här ser inte jättesnyggt ut. Alltså, den jämfört med den sidan. Det ser inte jättebra ut. Jag ska zooma ut det. Alltså, det funkar ju ändå liksom, men det såg inte jättebra ut. De såg i alla fall ut att använda som en lite mer krämigare produkt. Så att jag ska prova. Min kamera dör snart, men det tar vi då. För jag ska prova med en läpppenna. Så jag zoomar in det igen. Alltså på andra ögat. Och det här är då en... Så. Det här är då en röd läpppenna. Så att... Ska jag liksom som ett ganska coolt hashtag så. Sen så bländar man ut det. Ganska snyggt och bra. Men alltså, gör man med en krämprodukt så ser det rätt bra ut. Jag menar, jämför man de här sidorna så ser den här mycket snyggare ut än den sidan. Så recommend! Fast inte Trenomet med någon skugga, utan med en krämigare produkt. Faktiskt. Får se. Jag ska få mina glasögon. Men har jag någon mer beauty hacks? Jag kommer inte ihåg vilka beauty hacks det var jag tänkte ta med. Nej, alltså jag tror inte att jag har så mycket mer förutom den här då. Så nu är den här mycket varmare. Så vi ska prova nu. Oj, nu kommer den sned. Vi ska prova nu och ta på den här nu och se hur den är. Ja, alltså. Det kommer inte riktigt. Alltså mer mascara än vad jag hade gjort om jag inte hade haft den i BH:n. Så nej, jag skulle nog inte säga att den funkar. Nu har jag det på handen också. Nej, alltså som sagt, jag... Nej, det funkar inte. Säger jag. Men, ja. Värt att testa. Nej, men som sagt, alltså jag hade inte så mycket beauty hacks, men... Jag hade ju fler förra gången. Men som sagt, alltså det är jättesvårt tycker jag att hitta bra beauty hacks. Så, ja. Finns det något mer vi kan göra i den här videon? Nej, jag tror inte det. Så jag säger nog bara att det här känns som en jättekort video. Det känns som att liksom... Men gud, alltså det här... Naglarna har varit något störst fail. Alltså det är så dåligt så jag kan ta liksom en vanlig sminkservett och få bort allting. Faktiskt. Det är bara liksom som en kräm som man bara kan skrapa bort. Så det känner jag att jag vill göra om... Så jag kommer testa med ett annat nagellack. Men min kamera dör snart. Så jag kommer stänga av kameran. Måla på med ett annat nagellack. Och sen komma tillbaka. Så. Och alltså, det här är inte jättesnyggt målat. Men alltså, jag tycker faktiskt att det här ändå kan se bra ut. Om man gör det snyggt. Som sagt. Alltså, jag försöker torka bort det här med en servett. För att det är fortfarande blött. Men alltså som sagt. Gör man det snyggt. Kan det säkert bli bra om min kamera, jag har typ ingen minne, så ja, jag säger bara, var dig själv, var unik, var en diva, ta med dina divor.